G'day, g'day. Jävla aptit, alltså jag är så snabb, men som djur, som djur. Vad sa du? Jag som snabbade mig från jobbet som ett djur. Och sen så bara, updates. Det tog fan lång tid. Som sagt, 99, det var 99. 99. Ja, då får jag fixa lite vin då. 99. 99. Okej, han har tränat, först tränat. Sätt allting. Tack för ikväll, Ola. Första matchen är warm-up, vi hinner inte med. Första matchen, that's it. Det är all warm-up vi får. Även fast vi fortsätter såklart på den gången. Okay. I can see clearly now the rain is gone. Fint det. Det är inte fint det där. Evil du, more like. Having the real foolish. It took my while. Nu har jag fan sett dina framgångar. Han läste lite tweets och du bara chattar som aldrig förr. Jag bara däremot, jag tar Lego Batman 2. Vad tycker jag är grym? Nu har man i sin vortex. Kom till leende, har du så fan. Sånt tycker jag inte.
counter the hit. Super power. Jo, han kommer. Var det nu han bara skriker? Kom igen, Klipp. Kom igen. Klinka lite. Nu menar jag inte att jag missade inte. Det gjorde jag faktiskt inte. Men mina klinkningar är... De kommer. Mm. Ah. Shhh. Ola. Kört 7 Dota-matcher. 5-2. Wins loss. Alltså jag och min jugger alltså. Jag ljuger alltså. Nej, det är, vi kallar dem. Du anar inte mycket av varenda fiber i min kropp. Chip. Sen bara, nej det går inte. Han kommer ju ett headstorm, han kommer se mig. Så jag var tvungen, varför blev det såhär? Jag visste inte riktigt vad jag skulle göra. Sen tänkte jag såhär, ulta, bara för innan en blockstans ska få smaka. Men det finns ingen blockstans som du inte kan komma ut med ulta ur. Alltså den är inte... Nej, jag har en ulta. Jag menar, alltså, jag vet inte, det är ju blockstans som jag kunde ge mig en ulta så att du chippades. Min var ju inte använd. Men nej, det går inte, för jag tror inte jag har några slag som kan sätta dig i hitstans så länge så att din ultra hinner aktiveras och du fortfarande måste blocka. En understanding is after that.
Han är vild. Kul att få det bröstet. Var skaffar man det? Bra och vitsigt. Nu. Rätt snart. Lugnt. Chipsen hade dödat mig. Ja, teleport kan jag ut. Men det hade ju den så jävla långt. Hej, se! Allt var sen. Okej. Jag måste läsa kapi. Bleach. Oh my god. Såg inte jag, tänkte den tar jag. Jag tänkte den tar jag. I'm good with that. Inget tre.
Mm-hmm. Supermannet nästa gång, tack! Mm-hmm. Det är inte som vill, det är bara att det är till noll så fort jag använder det hela skitsjukt. Jag vill ha en super som regenerateras samtidigt jag får en ny super. Max! Nej, det blir lite, men bara lite. Och så träffar du den här skärmen och tar mer chip än vad du tar vanlig skala. Yes. För jag sätter dig en block snart. I've seen it. Dash, dash, dash. Mm. Ultra. Fina.